Ja, det ikke mange dagene til elitloppet, og 14 dager i halen på det, så kommer Norges største travløp, Oslo Grand Prix. Nå begynner hestene å nærme seg en etter en, Ringlin. Hva vil du si nå, når vi står her, ja, 20 dager til løpet? Akkurat nå er jeg veldig, veldig glad, for å si det rett ut. Denne mannen, han sa akkurat ja til å være med San Motør, og det var den som stod øverst på lista mi akkurat nå. Så se der. Fantastisk. Ja, fantastisk. Velkommen til Oslo Grand Prix da, Bjørn Gop. Takk så mye, takk. Hva sier om San Motør? Gjort så langt i 2022. Ja, det har vært fantastiskt bra. Han har sett, han har känts jättefin och han vann ju på ett väldigt väldigt bra sätt på Färjestad på fin tid och ja, han verkar bra efteråt också så att, det känns lämpligt tycker jag att passa gå ut här i Oslo Grand Prix. Vad tänker du om Oslo Grand Prix för hans del kontra elitloppet då? 2100 meter, ett löp och så vidare. Ja, men jag tycker att han är bäst egentligen på 2100 istället på, mot 1600 meter. Jag tyckte elitloppet var jätteintressant att vara med i, men vi valde att inte starta elitloppet som att det förhoppningsvis två lopp samma dag. Tyckte det var tufft och vi, han brukar inte starta upp väldigt tätt heller och vi var mer sugna på att starta i Oslo. Och då blir det Oslo Grand Prix som nästa löp. Det blir inte något emellan här nu. Nej, det blir direkt Oslo Grand Prix. God känsla? Ja, han känns bra. Han var jättefin på Färjestad. Det är ju alltid verkar bra efteråt så. Och även på Åby var han ju bra så att nej men han känns bra. Lycka till då. Tack så mycket. Och så vill jag ta ett ord med dig André. Jag tror du är Bjerkes gladaste man nu. Ja, jag är det. Jag gick och letade efter den så fant jag en och så spurte jag hos en ja vi kör sån och då var deilig. Det var då den fjärde hästen. Den fjärde hästen. Mycket bra. Och krysser vi bara fingrarna för att vädret blir annorlunda än det är idag. Ja, vi satsar på att det blir sol. Det, vi satsar på det nu. Ja, bra. Ja.